Om du har marginaljusterade stycken, det vill säga att både vänster och höger marginal är jämna, så kan det se lite galet ut ibland med ganska stora avstånd mellan orden. Och sättet att justera detta på, det är helt enkelt att sätta in bindestreck så att du delar av ord som är alldeles för långa. Det går att göra genom att helt enkelt sätta markören och trycka ett streck där du vill ha ett bindestreck. Men det finns ett bättre sätt och det tänkte jag visa dig nu, så jag ångrar detta. Och det sättet som jag tycker är väldigt mycket bättre, det är att gå till fliken Layout och välja avstavningshjälpen. Och här kan man välja att köra helt automatiskt, men jag brukar faktiskt välja den manuella och jag ska visa precis hur den funkar. För det som händer om man väljer manuell avstavningshjälp, det är att den här avstavningshjälpen går igenom arbetet och så visar den mig förslag på var jag skulle kunna avstava för att få en effektivare fördelning av orden på raderna. Och när den blinkar så att den föreslår en avstavning där, så kan jag antingen välja ja, eller kan jag välja nej om jag inte alls vill avstava, eller kan jag flytta markören till ett annat ställe där jag vill avstava. Men jag tyckte detta blev bra, jag klickar ja. Och det här blev också bra. Och det här blev också bra. Och det här blev också bra. Men det här tyckte jag inte om. Jag vill hellre avstava här. Så då klickar jag där jag vill avstava och så trycker jag ja på det. Och sen är det bara att jobba igenom arbetet på det här sättet och låta Word sköta avstavningen. Ganska fiffigt.